Hej och välkomna till vår musikal. Det är vi fyra B4A som ska spela den här. Den spelar... den handlar om vikingar som gett anfall på Birka på 850-talet. Vi som spelar är trälar spels av Julia, Vilma och Matilda. Birka kämpar spels av Johanna, Alva, Rebecca, Nicole. Och Köpman spelas av Julia och Birkas huvudning och familj spelas av Emil, Selma och Tia. Och damernas huvudning och kämpen spelas av Mohammed och Sebastian. Thank you.
gången. Så då passar de på att anfalla. Det här för vi till skogen och gömmer oss där. Vi tälar för att komma in i borgen. Då är som vill jag med oss strida. Nej, inte roligt. Nu kan jag se striden här på skogsbrynet. Thank you.
som kämpar bäst. Vi ska döda er härnäst. Kämpa, kämpa, kämpa. Ska bli en